minut i KKs utvisningsbås. Utvisad spelare ska svara på så många korta frågor som möjligt under 2 minuter. När signalen ljuder så är utvisningen klar. Två minuter i KKs utvisningsbås. Då sitter vi här med nummer 36, Johnny Ågren. Är du redo för att köra 2 minuter i KKs utvisningsbås? Ja, absolut. Då kör vi, Johnny Söderike. Ja, ja. Var kommer du från? Kalmar. Hur gammal är du? 31. Vad gör dig riktigt förbannad? Och det var svårt. Orättvisa. Bästa film du någonsin har sett? Och då menar vi inte de här XX-filmerna så att säga. Jag kollar inte på så mycket film. Okay. Men någon trille. Okay. Hur gammal var du när du började spela hockey då? 5-6 år. Hur tycker du Karlskrona har funkat så här pass bra än så länge då? Jättebra, kanon. Vem i laget tror du kommer sticka ut i Dallettan? Fimpen. Okej. Okay. Poängkung eller riktig kung? Riktig kung. Okej, okay, varför det? Men det är... Bestämma lite? Ja. Okay. Sambo, singel, gift? Sambo, okay. Inte gift än. 2 barn. Var bor du någonstans? I Nybro. Nybro. När ska du flytta tillbaka till Karlskrona? Men när ska du flytta till Karlskrona? Får vi se, vi får ta den här säsongen nu. Så okay. Hockeykväll eller KKTV? KKTV. Tror du skulle säga hockeykväll? Nej, jag kollar aldrig på hockeykväll knappt. Om du skulle leva ensam någonstans i världen, med vem skulle detta vara och så vidare? Och låt säga ta med någon på den öde ö till exempel. Ja, det är familjen och till Australien kanske. Okej. Okay. Vilken spelarlaget hänger du mest med på fritiden? Ja, just nu är det ju Elofsson eftersom vi åker en timme i bil varje dag. Han jobbig att åka, snackar mycket i bilen? Eller? Ja, det är mycket skit från hans sida. Vad är det då som är så jobbigt med då? Nej, men han pratar om allt möjligt som är onödigt i världen. Ja, lite kärring som han. Ja, ja. Ja, okej. Vilken är bästa hockeylåten enligt dig? Ja, KK-låten. KK-låten var bra. Vem är mest krockfull i laget tycker du så här långt? Det är det lilla du har sett. Nej, men det är nog Fimpen. Fimpen? Vad är det som gör att han är så skrockfull då?